Riders ready, watch the gate. Og der det blir strålende vei, der alvor er med da, tävlar i den her da. Så kommer Emil og Alva opp på dubben her da. In mot första böjen då. Trampar de här nu ut på andra sträckan då. Och så upp här då. Alva och Emil ligger jämsides. Oj, oj, oj. Kom igen Alva! Hej, hej, hej! Nu kommer de här då. Emil och Alva in i den andra böjen. De är fortfarande. Nu ser det ut som att Emil har tagit en liten ledning före Alva. Ute på tredje sträckan då. De närmar sig det sista lilla stora gumpet där då innan tredje böj. Alva får lite hjälp där då. Så kommer Emil ut på målrakan här då. Och så ser jag att Alva också börjar strax komma ut på målrakan. Och det är de här två unga cyklisterna. Emil och Alva, en stor applåd. Där har vi Emil in i mål. Så kommer Alva här också. Kämpande in i mål i den här BP-målen. Där har vi Alva också in i mål.